Det blir minst 2 år till i Rögletröjan för 65-an Kristoffer Rifalk. Kan du berätta vad som ligger bakom din 2-årsförlängning? Jag trivs jättebra redan sedan jag kom hit för 5 år sedan eller nu. Sen tycker jag att föreningen är på god väg i mångt och mycket. Liksom, ett väldigt stort driv att komma framåt hela tiden. Så att det känns som en väldigt bra plats att vara på. Sen såklart det roligaste arenan att spela i. Bästa fansen i ligan och många parametrar som spelar in. Vad betyder trygghet för dig? Jättemycket såklart. Jag tror att det är nog för alla. Är man trygg så mår man bättre, och mår man bättre spelar man bättre. Så att jag tror att det hänger ihop väldigt mycket. Den här säsongen då, om du tittar lite på den, du har fått en väldigt skjuts framåt efter jul. Vad har liksom hänt i ditt spel tycker du? Men som du säger, en ganska tuff höst för både mig och laget där vi inte hittade den nivån vi ville ha. Sen tycker jag att vi skapade stabilitet där efteråt och kom ihop, skapade ett spelsystem som vi skulle gynna oss av, som skulle göra alla lite bättre, och det är väl mycket det som har gjort att alla kunna ta steg individuellt också, och då blir alla lite bättre, så ja, det gör ju väldigt mycket. Och vad blir då målsättningen för dig personligen under de här 2 åren? Vad ska du liksom ta för nästa steg? Främst vill jag fortsätta bygga på den här bra känslan som jag ändå har haft nu efter jul tycker jag. Sen framförallt så ska vi vara ett topplag igen, så att det vill jag vara en starkt bidragande orsak till såklart. Men samtidigt man lär sig något av det här året, och det gäller att inte gå händelserna i förväg, så att vi har mycket jobb framför oss.